Ledaren för terrororganisationen Hamas dödades i ett israeliskt anfall mot södra Gaza. Sinwar var hjärnan bakom terrorattackerna 7 oktober där 1200 människor dödades och 5500 personer skadades. Israels premiärminister Benjamin Netanyahu säger att eliminerandet av Sinwar markerar början på tiden efter Hamas. Yahya Sinwar is dead. He was killed in Rafah. Det blir en öppning nu, va? I och med att Sinwar är borta. Och det kan bli både värre och bättre av det. Värre eftersom det nu inte finns någon central ledning för Hamas och Gaza längre. Alla de tre högsta ledarna är borta och åtminstone hälften av alla på mellannivå är borta. Och det betyder att det finns ingen koordination. Eller så blir det väldigt, väldigt svårt. Och det betyder att det blir mer decentraliserat och ännu svårare att komma åt. Det är det negativa då. Och det betyder också att det är svårt att hitta eller få till någon form av beslut om att till exempel blåsa ett eldupphör. Men å andra sidan så är det en öppning där det ger också möjlighet att för de som är kvar Hamas att inse att det här skulle kunna innebära att de får fri lejd från Gaza och att Island då släpps. För Hamas är ju inte alls den militära och politiska kraft som man var 6 oktober 2023. Men de finns ju kvar. Delar av manskapet finns ju kvar. Men de har inte den kontrollen som de hade då naturligtvis. Å andra sidan är det kaos. Så att lokalt så kan de ju styra ganska mycket fortfarande. Så det krävs ju en ordentlig insats av omvärlden här. Och när jag säger omvärlden så menar jag inte FN eller någon annan. Utan jag menar nyckelländer i Mellanöstern och nyckelländer i Europa och tillsammans med USA. Så det kan innebära en öppning. Men som sagt, det är lite för tidigt att säga åt vilket håll det kommer att landa. Även Johan Westerholm, expert inom säkerhetspolitik och med en djup insikt i bland annat Hezbollah och Iran, säger att det är svårt att veta åt vilket håll konflikten i Mellanöstern kommer att röra sig nu när Hamas-ledaren är eliminerad. Ja, den kan gå i två riktningar nu. För nu har man knäckt, vågar jag påstå, Hamas ledningsstruktur på Gazaremsan. Helt och hållet. Va? För att, alltså, Sinwar var alltså arkitekten bakom 7 oktober-dådet. Och han är också arkitekten bakom hela den, kan man säga, anfallsstrategi mot staten Israel som man började utveckla 2014. Och han är väl då med stor sannolikhet också den som har haft bäst kontakt med Hezbollah och Iran för så att säga, utformningen av den här taktiken. Och nu är det så att elimineringen av Sinwar ska sättas i en större kontext där man då har raderat stora delar av Hezbollahs ledningskapacitet och tidigare har man slagit mot revolutionsgardet. Israel har slagit mot revolutionsgardet tidigare. Min bedömning är att alltså helheten, att man har alltså decimerat så pass mycket av ledningskapaciteten på så kort tid, kommer vara svårt att, så att säga, vidmakthålla samma moment och samma riktning. Men vad som kan hända, det är antingen att man försvagas eller att båda de här organisationerna, både Hezbollah men även Hamas, Hezbollah och faktiskt också revolutionsgardet, att de tar till radikalare metoder, att vi då ser en upptrappning av konflikten. Det här är ingenting som vi i väst kan påverka annat än att hålla andan lite grann och se vart tar det här vägen och framförallt vara beredda med fingret på avtryckaren. Ya Allah, Ya Allah.